Här står vi och övningskastar med våra flugspön. Och ett till tre så kommer det liksom saker och stör. Nämligen en arg havsöring. Här säger du. Nu är det en bra start i alla fall när vi inte ens fiskar. Nej, vi kör vidare. Första stoppet. Måste man liksom... Och det är nybundet också. Jag kallar den för Peter Guide Måste Stockholm.